Ja, men Sofia kommer alldeles strax till Vinnarcirkeln, men först får vi ta tränare Ulrika Wellstedt. Det är mycket känslor här nere i Vinnarcirkeln. Berätta. Ja, det här är en dag som betyder väldigt mycket för mig eftersom jag har ett grönt hjärta. Jag har jobbat många, många år på Menhammar och jag vet att den här dagen betyder mycket för Menhammar och allt som Margareta har gjort för sporten. Så ja, att få vinna det här Montéloppet, det betyder också jättemycket för mig, för det är Energetics lopp och jag skötte Energetic när han var tävlingshäst, så att det är väldigt mycket, mycket känslor. Det känns som att det är väldigt många cirklar som sluts i ett, så att säga. Ja, verkligen det. Ja, ja, jag kan inte med ord beskriva vad det här betyder för mig. Och sen den här hästen som har haft väldigt mycket bekymmer. Han drabbades av en fästingrelaterad sjukdom i höstas och kunde knappt stå på sina ben. Så att han har kommit tillbaka och gör det här på Solvalla den här kvällen i det här loppet när hela Menhammar, alla som har betytt väldigt mycket för mig genom åren är här, det är väldigt känslosamt. Och du, han har ju visat att han gillar det här med Monté och det här var bara fjärde starten i den disciplinen. Nu kom redan segern. Ja, och i det här loppet, det känns ju helt underbart verkligen. Ulrika, njut mycket av den här kvällen. Det kan jag lova att jag ska. Grattis. Tack snälla. Vi ska höra med Sofia också som red. Ja, du såg, du har gjort en tränare lycklig här. Ja, men det är så roligt. Jag har ju fått rida och kört lite hästar åt Ulrika under åren och det har gått bra också. Det är alltid sån himla glädje, så att det är något extra att få tävla tillsammans med dem. Ja, hur skulle du beskriva hennes kärlek för hästarna? Nej, men hon lever nog för sina hästar och de är verkligen allt. Det finns det inget bättre att beskriva det på faktiskt. Hur mycket betyder det här för dig? Det är jätteroligt. Det är en otroligt fin tävlingsdag som man ser fram emot hela året och få en sån här fin häst och rida när det är så här vackert väder och bra bana, så att det blir liksom inte bättre. Vad hade du för känsla liksom när starten gick? Jag hade känslan var att jag skulle prova lite framåt och se vart vi kunde hamna. Sen att vi skulle komma till ledningen så lätt, det hade jag nog inte räknat med. Och sen under vägen så kändes det bara som att jag försökte få det att gå så sakta som möjligt. Han var grymt fin idag och jättehärlig. För det är en fin häst som har gjort bra prestationer varje gång utan att fått vinna. Så att han var verkligen väl värd detta. Vilka kvaliteter han har som passar för Monté? Ja, men han är stark och vägvinnande och snabb. Liksom växlar tempo på ingen tid alls. Väldigt effektiv. Stort grattis. Snyggt jobbat. Tack så mycket. Sofia Adolfsson och Ulrika Wellstedt. Men hästen heter Holy Ground.